Vad ser du som din viktigaste roll som ledare? Det finns ju många viktiga delar, men det viktigaste för mig det är ju se till att mitt ledarskap, att vi får så bra soldater som möjligt som ska försvara Sverige, som har en bra värdegrund och en uppförande kod. Vilka är de stora utmaningarna för ledare i nuläget och framöver? Jag tror att för ledare här allmänt är att du ska räcka till, att du ska som hinna vara ute och möta dina soldater, och ju högre du upp är så desto längre ifrån kommer du soldaterna, så att det är ju att hitta den tiden att vara ute bland dina soldater. Och sen kan man ju se också att de administrativa kraven på chefer ökar, vilket gör att tiden för att träffa din personal blir ju ibland mycket mindre. Så det tycker jag också är en utmaning. Hur leder du människor med så många olika förutsättningar? På ett vis är det enkelt att leda i Försvarsmakten, för vi är ju också drillare att vara följare. Så att här lyder man ju order. Så ur det perspektivet är det ju väldigt lätt att leda emellanåt. Men samtidigt så behöver du i ditt ledarskap, om det ska bli bra fungerande enheter, måste du ta till, precis som du säger, titta vilken kulturell kontext jobbar du i, vilken situation jobbar du i. Och där kommer det återigen det här situationsanpassade ledarskapet som du måste lägga in i de här olika delarna. För ena dagen är du på kontoret, nästa dag kanske du är ute i en krigsområde någonstans ute i världen, eller så är det på en övning eller en internationell kontext. Så att det gäller hela tiden att vara följsam och inte hela tiden leva på gamla meriter. Och det gick bra den gången, det går nog bra nu också, utan du får ju som hela tiden vara ödmjuk och se vad är jag nu och arbetar i. Regeringen säger att vi måste höja beredskapen, stärka totalförsvaret. Jag tror det är jätteviktigt att vi pratar klartext med varandra, lyhördheten. Att vi inser att vi kan inte jobba som enskilda satelliter ut, utan vi måste verkligen jobba tillsammans och hitta vägen framåt och våga tänka utanför boxen. För att om vi inte gör det här gemensamt så kommer det inte fungera. Och jag tycker vi har kommit in på en bra väg här nu, och sen har vi en hel del kvar att jobba med, men det sättet som vi har tagit an det här och den känslan och den viljan som finns där ute är väldigt, väldigt positivt. Så det är ett gemensamt stort arbete vi behöver göra. Avslutningsvis, vad säger du om ett sånt här initiativ som Stora ledarskapsdagen? Jag tror det är jättebra, för det är så många olika föreläsare med olika erfarenhet av ledarskap, och även om man i grund och botten är ju ledarskap, men jag tror det viktiga här är att man får ju idéer från varandra, hur har man löst olika problem. Så att mångfalden som har varit på de här föreläsarna gör ju att det blir ju upplyftande, för att alltid har vi någonting att lära av andra, och förhoppningsvis har någon lärt sig något om mig idag också.